Hi again, skam den som ger sig. Jag har ett tält i alla fall. Det är lite småfix och silvertejp är ju bra. Men ja, tänkte jag skulle förankra den där remmen rakt över där. Och sen när man kommer in här så kan man ju liksom känna lite mys i alla fall här. Det tror jag. Min soffa borde kunna få plats här. Någon slags kylskåp där. Elen är där. Gungstolen på andra sidan. Trädgårdsmöbler där jag står. Kanske ett skåp med lite grejer. Ja, vem vet. Fan, det blir bra det här. Ha? Det är klart. Man kan ju förbättra ytterligare, det är klart. Men jag har försökt att använda de pinnar som fanns och stabiliserat lite extra kors och tvärs. Ja, så blev det. Man ska aldrig ge upp i alla fall. Vi får se om det blåser bort. Ha det bra och samma med dig. Never give up. Life is just a game.